Hej och välkomna, kära tittare, till slutfasen av Expedition Robinson. Det här har hänt i de tidigare avsnitten. Well, everybody's heard about the bird. Bismarck röstades ut och Wilhelm kom tillbaka från andra sidan och rörde om ordentligt i lägret. Wilhelm den andres försel lite senare för att visa sig en hel del på sista tiden. Vi drabbades också av en stor tragedi då Frans Ferdinands äventyr fick ett abrupt och dramatiskt avslut. Pakter har bildats. Något som inte är till allas belåtenhet. De tre vännerna har kommit närmare varandra. Ja, till och med kanske lite för nära. Hur länge kommer Nicholas att kunna föra sin till synes verkningslösa taktik innan de andra gör revolt? Och hur kommer Wilhelms uppenbara misstag att lita så starkt på sin styrka i tävling att påverka utgången av dagens tävling? Gryning i lägret. Deltagarna håller på att ladda för dagens uppgift. Ett tal till tv-tittarna. Alla har de sina egna metoder. Så är dagens uppgift äntligen här. Först ut är tsar Nicholas den andre. Landet har fått hjälp av USA. Nu ska du göra ditt. Betala 5,5%. Om du ställer upp i kriget är du med och skapar fler jobb. Vive la France! För med oss gör nytta och har roligt. Det är mycket bättre än att dö av en bomb på hemmaplan. Tyskland hör inte hemma i skuggan av andra länder. Den tyska fanan ska hissas högst upp på himlavalvet. Vilken vecka det här har varit. Pakter har bildats, pakter har rasat samman som korthus. Men nu är det äntligen dags för veckans tävling. Slaget om Europa. Så, nu har veckan kommit. Det är dags för Robinson-tävling. Den här veckan är det som nämnt tidigare slaget om Europa. Reglerna är enkla. Det finns inga. Den som vinner tävlingen kommer få immunitet på obestämd tid. Är ni redo? Oj! Klara! Färdiga! Gå! På den första rösten läser jag Wilhelm. På den fjärde rösten läser jag Wilhelm. Det här betyder att... Ja, vad betyder då det här? Och vem vann Robinson-tävlingen?
kommer samarbetet mellan Raymond och Nicolas att hålla i sig i tävlingen ut. Och slutligen, rykten florerar om Wilhelms smygmetoder. Hur ska detta tacklas av den rätt framme och hårde Lloyd? Allt detta och lite till i nästa avsnitt av Expedition Robinson 1917.